Stora oron för Tommy Körberg inför Allsång på Skansen, nu bekräftar SVT. Tommy Körberg fick nyligen ställa in alla spelningar under sommaren på grund av ett tufft hälsobesked. Men bara om några veckor ska artisten gästa Allsång på Skansen. Det stora orosmomentet kvarstår fortfarande om Tommy kommer dyka upp på scenen eller inte. Nu svarar SVT. Det var nyligen som Tommy Körberg, 75, meddelade att han tvingades ställa in sin sommarturné på grund av en elakartad bakterie som satt sig på ryggen. Tyvärr kommer det inte att vara möjligt för mig att slutföra turnén då jag har fått tillbaka en elakartad bakterie som den här gången satt sig på ryggen och skapar akut ryggsmärta. Jag är nu inlagd på sjukhus för utredning och behandling, sa artisten då i ett pressmeddelande. Tommy har varit ute på sin landsomfattande jubileumsturné Grand Final. Det smärtar mig oerhört över att behöva ställa in min sommarturné Grand Final och göra min publik besviken. Anton Körberg om pappa Tommys sjukdomsbesked. Sonen Anton Körberg har tidigare uttalat sig om sin pappas sjukdomstillstånd då han blev inlagd på sjukhus för ryggsmärtor. Svaret som hänt fick då på frågan om hur Tommy mådde var. Vet ej. Hur Tommy mår i nuläget är oklart, mer än det han delat med sig av i pressmeddelandet. Anton har tidigare uttryckt en oro för Tommy när han drabbades av att en bakterie tog sig in till hjärtat, vilket resulterade i att han hamnade i respirator i 4 dygn. Han berättade då för Hänt att Tommy alltid har varit öppen med sina hälsoproblem, men att det den gången visade sig vara riktigt illa. Det tror jag bara för han var nära döden där. Det är så svårt att lita på farsan när han sagt flera gånger att han varit döende, sa han då. Oron inför Tommy Körbergs medverkan i Allsång på Skansen. Det är inte bara turnén som Tommy har inbokat i sommar, han ska även gästa Pernilla Wahlgren på Allsång på Skansen. Den 15 augusti intar han Solidenscenen med Helen Sjöholm. Men eftersom Tommy har tvingats ställa in alla sina spelningar i sommar och även är inlagd på sjukhus så är det flera frågetecken kring hans medverkan. När Hänt når SVT bekräftar de hur det ligger till för Tommy och det verkar som att vi kommer få sjunga med Tommy den 15 augusti. Allsång på Skansen kör som planerat med Tommy Körberg och Helen Sjöholm, skriver kanalen i ett mejl.